Ja. Jag hade ju Rogers bild. Jag trodde den var min. Slängde jag iväg och så såg jag nosen. Tänkte fan, jag kommer inte ihåg att jag såg en nos i kameran förut. Så jag svänger lite vänster. Så hände ingenting. Tänkte jag, det första jag tänkte jag, nu är det någon fel med radio. Tappa kontakten med radion. Sen gick det upp. Ja, det fel bild. Den flög ganska långt ändå utan. Men det lät så. Ja, men först flög jag visuellt. Sen satte jag på med brillorna. Sen tog det väl 2-3 sekunder innan. Jaha. Tänkte, det här går ju jävligt stabilt och bra. Ja, man har haft en ja vilken duktig pilot. Är det verkligen jag som flyger? Jag tog den där nosen och tänkte att det här skulle inte vara någon jävla fuskbygge. Du ser, det beror på vad man väljer. Jaha. Så spelar in med den jävla fulingen. I know I've gotta keep my pace. I realize.